var så stor runt mig. Sen var det till bussen och rensade, men de tog inte bort stor runt. Nej, det var lite roligt. Vilken gullig hund. Hungrig hund. Det är inte ny med rambälte. Jag har fått att slicka i till den. Ja, här sitter och gullar med katten ena dagen och gullar med hunden nästa. Ja, det kan man ta. Förtappade djur. Duktig. Människorna med mig. Pojke. Nej, men katten är det lugnt. Herregud. Jag kramar hellre ett djur än en människa. Ja, jag vill så här. Men Marlene är ju som ett litet djur. Ja, det vet jag. Hörde jag häromdagen. När hon sprang och jagade mig med förstjärna och skrek inte äta jävel åt mig. Skulle hon grilla dig då? Jag vet inte varför ryck hon fick. Gjorde du det? Gjorde du det? Jag är ifrån den här. Jag skulle veta den här kära prästfilén.